Vad bra att du är här. Och du är ju ny på posten som ambassadör och chefsförhandlare. Du är ju vår representant. Egentligen är du är Sverige i klimatsammanhang nu. Kanske med stöd av ministern. Ministern får stöd av mig. Ja, precis. Och nu går vi in på Durban-frågan och klimatförhandlingarna. Vi vet ju att vi kanske inte alla är så jätteoptimistiska inför vad som kan hända. Och vi kommer komma in på det lite senare. Nu är det lite grann inne på din roll. Och det jag först är intresserad av det är som hur processen ser ut framöver i klimatförhandlingarna. Vad är det för liksom olika deadlines eller möjliga fönster framåt? Ja, först vill jag bara säga att jag tror vi måste vara optimister allihopa. För att annars kan vi inte hålla på med det här. Allra minst med förhandlingarna, för det är ju oerhört komplicerat, oerhört slitsamt. Jag har bara varit med i 1,5 månad drygt och jag är redan ganska trött. Okay. Men jag tror vi måste ingjuta mycket energi, mycket optimism i oss själva för att orka gå vidare. Och vi ser ju många luttrade förhandlare som har suttit i många år som är ganska trötta. Man undrar hur de orkar hålla på. Men jag tror, trots att det är så oerhört komplicerat både tekniskt och inte minst politiskt, så måste vi tro på förhandlingarna. Mm. Bara som en bakgrund. Sen är det ju svårt. Jag tror att det är viktigt att man inser svårigheterna. Men det är trots allt 194 länder som ska komma överens. Och vi vet att den här typen av processer är svåra. Alla FN-processer är svåra. Men det är väldigt viktigt att vi ser vikten av att vi jobbar multilateralt. Att vi inte slutar tro på processen. För då tror jag att vi är ännu värre ute. Mm. Sen kan vi ju naturligtvis göra väldigt mycket inom processen. Men också utanför processen och för att stödja processen. Jag tror att vi ska ha realistiska förväntningar. Men vi ska i grunden ändå fortsätta vara optimistiska. Mm. FN har ju levererat resultat tidigare. Vi har ju Montrealöverenskommelsen där vi tog bort freonutsläppen. Och vi har ju tydligen ganska nyligen förra året Nagoya-uppgörelsen som var ganska stark beslut om biologisk mångfald. Varför är den här frågan så extremt svår, tror du? Eller är den kanske inte är så extremt svår? Ja, alltså vi har ju levererat mycket också inom klimatet. Vi har inte nått en långsiktig globalt legalt bindande globalt ramverk som vi vill nå. Men vi har ju nått många steg på vägen. Mm. Vi har klimatkonventionen, vi har Kyoto-protokollet. Sen är det många som menar att Kyoto-protokollet har brister. Och vi har inte nått ända fram. Men vi har ändå nått många steg på vägen. Vi har nått valöverenskommelsen, vi har nått Köpenhamn var ju då sågs ju av många som ett stort misslyckande, men det var ju inte enbart ett misslyckande. Vi nådde ju ändå en uppgörelse som vi sen kunde bygga vidare på i Cancun förra året, där jag ju var med som i en lite annan kapacitet som Sveriges ambassadör i Mexiko och såg den processen från ett lite annat håll, och där jag också hade möjlighet under mina år i Mexiko att jobba tillsammans med Sverige bilateralt, men också tillsammans med övriga EU-länder på plats och inte minst under vårt svenska ordförandeskap jobba med civila samhället, jobba med näringslivet både svenskt och utländskt, mexikanskt och från andra länder på plats, och där man ju såg att vi liksom lyckades vända den här negativa trenden och negativa känslan som fanns efter Köpenhamn till något positivt i Cancun. Så det är inte bara så att vi inte har nått någonstans. Nej. Vi har ju nått många steg på vägen. Och du var ju verkligen med på plats där borta i Mexiko. Vad tror du var nyckeln för att det ändå kändes som att det löses upp ett antal knutar och det var lite ny optimism som kokade där borta? Jag tror att det hade att göra dels med förväntningarna. Förväntningarna var ju oerhört högt ställda inför COP15 i Köpenhamn. De var ju allt för högt ställda. Det var ju helt orealistiskt att vi skulle kunna leverera vad vi ville leverera i Köpenhamn. Dels handlar det om att vi sänkte förväntningarna, men också det mexikanska ledarskapet, mexikanska regeringen, allt ifrån president Calderón som tog ett personligt ledarskap, ett personligt intresse, till civila samhället, alla som vi kallar för stakeholders från urfolksgrupper till också näringslivet, och där det var intressant att vara med i den här processen och se att vi faktiskt tillsammans, men inte minst skulle jag vilja berömma det mexikanska ledarskapet. Det kommer ganska mycket negativa nyheter från och om Mexiko i svenska media och internationella media, men det här var en
framgång som Mexiko var värd. Mm. Kan man också säga då, om man är inte fräck, att säga att ledarskapet under Köpenhamn kanske inte var optimalt heller då? Ja, det finns, väl en del att säga om orsakerna. Jag var inte med i Köpenhamn, så jag vill inte analysera det. Kanske en lite annan diskussion. Ja. Vi är ju här, vi har ju samlats olika, både fack, kyrka, näringsliv, miljörörelse idag, för att liksom visa på att nu vill vi öka trycket. Hur vill du ha hjälp? Ska vi hänga ut Lena Ek i media, kritisera Reinfeldt, skälla på dig eller och prata med dig sådär? Ni får gärna skälla på mig, jag är rätt bra på att skälla. Hur ska man tillbaka öka trycket? Sådär? Vad är det för stöd du vill ha av civilsamhället? Jag tror att vi måste jobba ihop, och jag tror att vi måste ha bra kommunikation, för det handlar mycket handlar om kommunikation. Vi inom förhandlingsteamet måste kommunicera med civila samhället, med näringslivet. Vi måste ha en dialog hela tiden om hur vi kan jobba tillsammans för att nå bra resultat. Jag tror att det är orealistiskt att vi på kort sikt kan ändra Sveriges och EUs positioner. Men vi ska inte glömma att vi är en del av EU, som Anders Wickman var inne på. Mm. Vi kan ju inte ändra vår position så här över natt. Men vi måste hela tiden ha en dialog. Vi måste se att vi jobbar tillsammans för klimatet, och det är det som är det viktigaste. Och se att det vi når inom förhandlingarna är viktigt, och det är viktigt som ett ramverk, som ett internationellt ramverk för att stödja alla andra processer. Men det är inte det enda, utan att vi också måste se vad som görs inom näringslivet, inom civila samhället, och där vi, som jag tror det var JM:s representant som sa, att vi måste se vad vi kan göra själva. Jag som chefsförhandlare, klimatambassadör, har en roll, vissa egenskaper som är min diplomatiska erfarenhet, hur jag kan personligen jobba med de länder jag känner och de länder jag känner mindre bra, för att liksom lösa upp knutar. För det handlar ju mycket om det i förhandlingsspelet. Att vi löser upp knutar, och där vi alla verkar för att påverka de aktörer som kanske är de svåraste. Och det är ganska många. Naturligtvis ska vi påverka också EU och hur vi jobbar inom EU. För det är klart, vi är ju ganska många, men vi har en gemensam position som vi ska följa. Sen tror jag att näringslivet kan ha en väldigt viktig roll som vi inte har utnyttjat till fullo inom klimatfinansieringen. Och där skulle jag vilja gå vidare. Jag har lite idéer där. Men känner du samma kluvenhet eller frustration över den här diskussionen om att man är så otroligt snål i förhandlingarna och säger att det här blir skitjobbigt och sådär, och vi orkar inte höja procentsatsen? Och EU ligger ju på minus 18, minus 19 procent nu till 2020 i den prognos som ligger. Och så har vi lovat 20, så det är bara 2 procent kvar på 9 år. Det är ju ganska slött sådär. Och ändå sitter man och tjurar. Vi kan inte lova mer, för det blir så svårt. Ibland känner jag är det en teaterövning som pågår in i det här spelet? Och så, ute på banan så latchar man på och vi springer förbi de där målsättningarna. Men här inne är det varenda procentsats är ett lidande. Alltså, jag tror att mycket teater inom internationella mycket förhandlingar. Teater, ja. Mycket teater, men vi måste försöka komma. Är du bra på teater? Bakom utan. Nej, jag är nog inte så bra på teater. Jag är mer bra på direkt kommunikation. Okej. Har du bra sömn? Sömn? Ja. Ja, jag försöker. Ja. Men förhandlingar även på nätterna och sånt, att man är mycket lite sömn när man är iväg. Mycket lite sömn när man är iväg, men man får försöka kompensera det och sova när man kan. Vi vill ge dig en stark varm applåd från oss här för att lycka till i Durban. Och det här kan du använda klockan 4 på natten. Ja, det låter bra. När du får energibrist. Tack så stort, tack för att du kom.